René Molkert. Tack Henrik. René Molkert, utvecklingsdirektör i Helsingborg. Vi som var på den här utställningen här nere fick höra att tåget kom till Helsingborg 1856. Men nu har du andra infrastruktursatsningar att berätta om. Varsågod. Absolut. Jättekul att få vara här. Och Henrik har ju precis berättat om vad som påverkar den här stadsplanen. Befolkningsutvecklingen naturligtvis. För vad stadsplanen handlar om, det är ju bland annat hur vi ska kunna försörja alla invånare med bostäder. Så det finns ett gediget material i den här planen om hur vi tänker bygga i vår stad. En annan sak som jag tänkte prata om här idag, det är ju infrastrukturen som påverkar stadsplanen och vår utveckling av staden som är så viktigt. Och då handlar det ju inte bara om hur Helsingborg ser ut, utan vad vi har i vår omvärld att förhålla oss till. Och då handlar det om befolkningsutveckling och utveckling av allt vi vill se här. Helsingborg och hela Öresundsregionen befinner sig mitt i smeten, om jag får använda det uttrycket. Och jag tycker den här bilden beskriver det väldigt väl. Tittar ni på vår sträcka upp till Oslo, ni ser hur vi har Stockholm, Hamburg, Berlin. Och mitt i detta finns Öresundsregionen. Snart 4 miljoner invånare, alltså en stor befolkning som finns här. Utifrån det här så har vi kommit överens i Skåne om hur vi vill se den framtida infrastrukturen. Alltså hur vi ska transportera oss i Skåne och hur vi ska transportera oss till de städer och de regioner som finns runt omkring. Ni har den stora kraftfulla blå linjen här. Det är den tänkta höghastighetståget som vi just nu håller på att förhandla och prata finansiering och tidplan för. Tanken är att den ska vara klar 2035. Sen har vi den gula, Skånebanan kommer jag tillbaka till. Vi har Västkustbanan och vi har 2 fasta förbindelser över Öresund. Det här är någonting som vi är överens om i Skåne. Ni som har funnits i Helsingborg ett tag kanske har hört talas om en kamp mellan Malmö och Helsingborg. Och den kampen är lika hög som backarna i Glumslöv. Idag är vi överens och vi är överens om de här satsningarna. Vilket gör att vi står väldigt starka när vi ska förhandla med Stockholm. Vilket gör att vi kommit längre än vad vi har gjort tidigare. Vilket jag är jätteglad för. Det första vi pratar om är Västkustbanan. Och jag hoppas att ingen av er har missat vad som hände den 13 december förra året. Kommer ni ihåg då? Lucia, säger någon. Ja, men icke, sa Nicke. Vi invigde Hallandsåstunneln, ett riktigt Lucia-tåg. Yes! Och vad har det inneburit? Jo, vi har kortat restiderna till Halmstad, till Göteborg och så vidare med 15-20 minuter. Vi har företag i Helsingborg idag som etablerar sig för att vi har fått Hallandsåstunneln. Vi ser ett helt annat pendlingsstråk än vad vi har gjort tidigare. Och vad vi ser nu är att vi håller på att projektera ett annat enkelspårstråk som är Ängelholm till Maria station. Och det är vi inne i trafikplan. Tanken är att vi ska börja bygga här 2019 och vara färdiga 2021-2022. Men då har vi ser Varberg är också kvar, men de är också beslutade och klara. Men sen har vi det som är Helsingborgs hemsko. Vi är inte färdiga med vad som ska hända från Maria ner till knutpunkten. Vi har fortfarande enkelspår och det är ett av mina stora uppdrag. Jag har sagt att jag ska fixa ett dubbelspår där så länge jag är kvar här i Helsingborg. Och jag hoppas det blir verklighet, för det skulle fördubbla kapaciteten. Men det skulle göra någonting väldigt viktigt till vår stad som påverkar det dokument som ni nu ska läsa, stadsplan. Är det så här vi vill se den mest attraktiva delen i Helsingborg? En järnväg som skär rätt igenom. Det här jobbar vi med för att hitta en lösning. Och vi hoppas att vi ska kunna förhandla med staten så vi får en tunnellösning till 2035 istället. Så vi slipper det här. Visst vore det väl härligt, va? Mm, bra. Ja, hus eller vi har en gröning och vi kan bada och vi kan göra en massa härliga saker. Samma sak är med höghastighetståget som kommer att gå. Som kommer gå sträckan Hässleholm, Lund, Malmö. Då är det viktigt att vi i Helsingborg snabbt kan komma till Hässleholm. På samma sätt att alla de här orterna som finns ut med Skånebanan har lätt att ta sig till Helsingborg. Här håller vi på att jobba med hur vi ska kunna lägga dubbelspår och få upp hastigheterna. Så vi kan pendla mellan arbete, bostad och studier på ett tydligare sätt än vad vi gör idag. Fast HH-förbindelse, Helsingborg, Helsingör. Jag brukar få frågan, ska vi verkligen ha den där? Och då säger jag, det är inte frågan om när, utan det är frågan om när.
Jag är helt övertygad om att det här är nästa fasta förbindelse över sundet och den kommer. Det är få infrastruktursatsningar som är så lönsamma. Den här betalar sig själv för att det finns så god trafik den vägen. Jag tror vi håller på att jobba med den för fullt. Vi börjar få allt fler att lyssna på den. Vi har ett bra stöd i Sverige och nu börjar danskarna också lyssna. Senast i helgen så sa den danska infrastrukturministern att han tycker den här är en bra idé. Den är en bra idé, inte bara för att vi kan åka snabbt runt sundet. Istället för att åka fram och tillbaka med tågen så att det blir som en hästsko så kan vi köra runt, vilket gör att det ökar vår kapacitet i infrastrukturen och på våra tåg. Men vi också kortar restiderna rejält när vi får den här. Men igen, vad innebär det här för Helsingborg? Ja, vi har mitt inne i våran stad ett uppmarschområde till färgerna på 17 filer där vi kör våra bilar och köar. Tänk vad vi skulle kunna göra med det området när vi får en fast förbindelse med tunnel istället. Mitt inne i stan. Det här jag har pratat om, det är ett antal infrastrukturåtgärder som alla på sitt sätt kommer att innebära att vi får kortare restider. Ni ser hur det förflyttar sig. Men det låter ju lite hårt och kallt när man pratar om den här Skånebilden på det sättet. Alltså att det handlar om restider. Det handlar ju om så mycket mer om tider. Det handlar om att ni som arbetar vill åka och göra något kul kan lita på systemet. Alltså det som vi fackpersoner pratar och säger, robust, jag skulle säga tillförlitligt istället. Det här med inställda tåg och tågen inte går och det är solkurvor och det är allt vad det nu är för någonting. Det beror ju på att systemet är underdimensionerat. Och ska vi pendla till våra arbeten, till våra familjer och kunna bo utanför storstäderna om vi vill det eller i storstäderna om vi väljer det, så måste vi kunna lita på systemet. På samma sätt som vi vet, ni nämnde det här första tåget kom till Helsingborg. Vad hade Helsingborg varit utan det första tåget som kom? Eller stambanan mellan Malmö och Stockholm. Det bygger tillväxt. Det har ju med tillväxten och vår goda ekonomi att göra. Det är jätteviktigt. Det är också viktigt för miljön. Vi får inte glömma miljöaspekten av att åka kollektivt. Plus som Stina sa i sin inledning här också att bilar tar plats. Och ska vi klara att växa i våran stad, bygga fler bostäder, så behöver vi plats. Det skapar arbete. Vi kan pendla till våra arbeten. Vi kan bo här, pendla någon annanstans. Men som vi också har hört av Henriks presentation att det är många som bor utanför Helsingborg och pendlar in. Alltså behöver vi vår infrastruktur. Jätteviktigt. Framförallt kanske man tänker många gånger på vad man kan åka till. Med bra infrastruktur, med en effektiv Skånebana, Västkustbana, en ny förbindelse över sundet. Tänk 40 minuter till Köpenhamn. Fundera på vad innebär det för dig. Tänk dig 40 minuter så är vi på Ströget. Rätt häftig tanke, ja. Gå ner på knutpunkten, sätta sig på tåget. Så är jag på 40 minuter i Köpenhamn. Och vad det innebär för våra unga människor som söker jobb. En helt ny arbetsmarknad som öppnar sig. Eller till sist, kanske det allra viktigaste. Vi pratar här om att Helsingborg växer, vi har en stor befolkningsökning. Varför gör vi det egentligen? Alla vi som finns här vet ju varför. Vi har en av världens vackraste, häftigaste, härligaste städer. Vi trivs här. Vi tycker om att vara här. Och vi vill ju gärna visa vår stad för många besökare. Turister, många som vill jobba här, som vill komma och hälsa på. Och infrastrukturen bidrar ju naturligtvis till det. Och ni vet, turister, besökare är vår starkaste, snabbaste, växande bransch just nu. Som ger många jobb också. Så inte bara de hårda faktorerna, utan också de mjuka. Vad gör infrastrukturen för Helsingborg? Och några bilder om vad det innebär när vi ska planera vår stad. Tack för mig. Tack René. Jag vet att du har väldigt roligt på jobbet, men vad är din största utmaning precis just nu? Just nu? Just nu håller vi på att förhandla Sverigeförhandlingen. Och det är en utmaning att se om vi kan få lite pengar för att satsa på infrastruktur i Helsingborg fast vi inte har höghastighetståg till Helsingborg.
Det är en härlig utmaning. Och så har ju Sverigeförhandlarna som sitt tredje uppdrag, förutom höghastighetståg, storstadsåtgärder, en fast förbindelse. Och de säger ju Helsingborg, Helsingör. Så det är mycket fast förbindelse nu också. Sen vill jag säga att det kommer en ny proposition här i höst för infrastruktur. Och i den propositionen så säger politiken att man pekar aldrig ut konkreta objekt. Men det måste finnas någonting som pekar i den propositionen på att man vill bygga färdigt Västkustbanan. Det kan inte vara så att politiken tar ett beslut 1992 om dubbelspår Malmö-Göteborg och sen bara projektera höghastighetståg och vi har fortfarande enkelspår. Det är vi inte så glada för. Så det, ja, det var mina utmaningar. Det var inte en, det var flera. Det var flera. Det är lite av, för övrigt anser jag att, ja, dubbelspår. Men vi vill ju ha, vi vet ju att vi behöver det. Tack så mycket, René. Nu vågar jag inte släppa in er.